Det här är Jan Färnheden för Gediget Television, back on track. Vi har ju som sagt nu lämnat Gentlemannens val efter en, man kan säga, en felaktig satsning. Så nu är vi tillbaka och så kör vi nattliv och mingel och även lite artiklar i intressanta ämnen på då gediget.se. Det här är Jan Färnheden för Gediget Television. Här såg jag med två galningar som vi var med. Vad heter du? Tobbe och Levi, vad gör ni här ikväll? Festa! Ni ska festa på banken den här kvällen? Ja. Har ni varit inne på banken än? Ja. Hur upplever ni trycket på banken ikväll? Det är helt jävla okej. Det är nice. Fronten, de är helt okej. Hur liksom så här brudtrycket, vad gäller den biten liksom? Känner du liksom så här att, får du dina napp ikväll? Vilken härlig så. Ja, visst. Ja. Det är trevligt på han. Ja. Är ni singlar? Ja. Nej. Hur gammal är du? 22 är jag. 22. Du har alltså 87. Helvete, kan du räkna mig? Oh my god. Ja, du ser. Femma i matte. Nej, det kan du se och ta inte. Men vänta, fan, är det för Gediget Television? Jag står här med Stoffe. Hej Stoffe. Hej. Och jag står här med Christian Jönsson. Tjena. Ni är ju båda uttagna, ungefär som astronauterna en gång var uttagna till Mercury-projektet. Så liksom så här, ja, så är ni uttagna till Gediget-projektet. Vilket innebär för alla ni som är tittare att vi kommer köra Gediget-TV med viss humor och viss komik kommer att finnas i form av sketcher och liknande. Tack så jättemycket. Vi befinner oss just nu på banken och jag har fått äran att träffa en härlig person som heter Björn Svensson. Här har vi Björn Svensson. Okej, då ska vi ställa lite trevliga, intima frågor till Björn Svensson. Björn Svensson, ja. Vad har du gjort innan du gick ut i banken idag? Vi var på fotbollsfest hela dagen, spelade fotbollsgolf. Trevligt med laget och satt i klubbstugan och trevligt hela kvällen, du vet. Drack du mycket? Ja, det var du vet. Det man behöver. Får jag fråga vilket lag du spelar i? Göralöv Guif, du vet. Göralöv sexan. Har du hört den tobban, Johan? Hur ligger ni till i serien nu? Ja, vi ligger rätt kass till nu, men vi ligger typ sex eller sju, typ. Hej! Där är Jan Färnheden för Gediget TV. Jag står här med Malin. Susette. Trevligt. Har ni kul ikväll? Jajamensan. Ja, det har vi, men vi har precis kommit hit. Du är den som brukar bjuda på naken chocker i form av liksom så här. Ja, du kan berätta, vad är det du brukar visa för vissa gedigna personer? Stepsen, de hamnade hemma idag. Men annars brukar de kunna visas lite lätt. Ja, nej, jag måste säga, jag känner saknad. Jag med, men jag hann inte handla någon inför idag. Du måste handla ett par nya varje gång du går ut. Ja, de brukar gå sönder. Alltså, okej, vilken typ av kille attraherar dig ikväll? Ja, snygga, snälla, ärliga pojkar. Långa, gärna mörkhåriga, intensiva ögon. Okej. Det låter som att du har beskrivit skogsmulle. Nej. Ja, det har jag visst gjort. Vad sa du? Det har jag visst gjort. Nej, men... Längre. Nej, gärna längre än vad jag är och jag är ganska lång. Hur lång är du? 1,82. Åh jävlar. Jag är 1,87. Ja. Jag är pygmé jämfört med Malin här, ja, så att, inte för långa killar. Men det syns att du är rätt chill i alla fall. Ja, det är jag. Har du kul ikväll? Ja, det är riktigt kul. Ja, det är bra. Kul att träffa dig. Ja. Jag menar. Man gör vad man kan. Vad gör du i sommar? Slappar, jobbar lite. Ja, du som ser dig själv som, eller vi som ser dig som en av Kristianstads populäraste singlar liksom. Vad säger du om liksom så här konkurrensmarknaden ikväll? Ikväll? Ja, det ser dåligt ut faktiskt. Jaså? Ja, jag tycker det. Berätta, du känner inte någon att det är någon här som du finner attraktiv? Peka på någon om du känner det liksom.
I'm with you. Tänder, hundar. Nej, men vadå? Hur är det nu på banken? Vad tycker ni? Det är skitbra. Härligt, ja. Ja, det är helt okej alltså. Ja, det är fullt ös. Alltid. Jajamän. Vad säger du om kvällen de har haft liveband där? Det hade varit skitbra. Men de har ju haft liveband här, var du inte här då? Nej, jag har missat. Vad var det? Poodles som var här tror jag, eller hit eller någonting. Poodles var det nog. Var du här då? Nej, jag jobbar då faktiskt. Ja, men va? Men jag har ju jag har missat det totalt. Ja, men då har ni missat någonting. Vi jobbar. Jag också, jag var inte här eller då. Nej. Jag står här med Louise Andersson. Hur är läget ikväll? Det är jättebra. Kan du berätta lite om bankens nattliv ikväll? Banken? Ja, det är väl som hemma, ungefär som vanligt. Ja, nära och kära här. Känner du att raggpotentialen är hög ikväll? För du är väl ändå singel, eller? Eller? Ja, så ja, kanske inte. Fy vad diplomatisk vad vi har idag. Nej, det tror inte jag. Jag väger mina ord väl om man säger så ikväll, ja. Jag står här med Tess Björklund. Vad är din spontana reflektion över att gediget är tillbaka i stan? Det känns sjukt bra, helt allvarligt. Ja. Gediget är en sjukt bra sida och jag vill att alla ska gå med, allvarligt. Jag får se Kristianstads vimmel så bara gå med. Ian Fanning är för gediget television här på teaterbaren. Vad sa du? Kan du berätta lite om teaterbaren? Har du kul här ikväll? Ja, fan, riktigt kul alltså. Det är bästa stället till Kristianstad. Det är stället! Hur upplever ni dragningsprofilen är här ikväll? Är det mycket brudar man kan ragga på? Nej, jag kan inte snacka. Jag har min flickvän. Det är där inne kan man säkert ragga på, men jag vet inte. Han menar tre snabbt. Nej, nu ska vi vara snälla. Nu ska vi vara snälla. Nej, inte snäll. Vi tar en allvarlig här, okej? Okay? Han är allvarlig. Va? Så, vad föredrar du att dansa på dansgolvet? Vad föredrar du att dansa på dansgolvet? Är det bugg eller är det pop eller hip-hop? Hip-hop. Ja. Hip-hop är bäst. Vem är favoritartisten? Peter. Akon. Akon. Ja. Kan du sjunga med på en Akon-låt? Alltså. Kom igen, lite. Oh my god, jag knögar. Nej, för mycket pinsamhet kanske. Nej, kan inte. Är det för jobbigt? Ja. Ja, härligt i alla fall. Har du önskat en låt av Akon? Nej. Nej. Jag tycker du ska göra det, min vän. Ska jag göra det? Jag lovar att göra det. Ja, det är bra. Ian Fanning för Gediget Television. Over and out. Jag står här med kärt ord i scenen. Tobias Daniel. Elias Daniel, alltså världsmästaren i thai-boxnings bror, helt enkelt. Som, och jag menar, de är ju liksom så här, de är ju jävligt stora här i Kristianstad liksom. Ja, visst. Ja, just nu så är det ganska lugnt på sommaren. Vi har en stor gala som är i Budapest, Ungern, 29 augusti, där Elias går match. It's showtime. Den största turneringen i Europa. Så det är väldigt spännande. Vi själva har gjort 8 galor i år. 7 stycken i Sverige och en i Rumänien i år. Så vi ska expandera och göra fler galor utomlands nästa år, det är tanken. Alltså, okej. Vad möter du din bror för motstånd i Budapest? Han heter Förstöraren helt enkelt. Det är hans nickname, Förstöraren. Så att det blir en hård match. Som jag sa tidigare så är Showtime den största promotorn i Europa. Så det är hårda matcher. Alla som vi har i vårt management kommer att ha hårt motstånd. Så det är jättekul. En stor gala. Så det är ungefär, beräknas vara 12 000 besökare till galan. Vi som skånebor, hur kan vi se den matchen? Det är Eurosport som sänder mest i Sverige, tror jag, som man kan få in här. Eventuellt kommer TV4 Sport sända, men jag tror att det är Eurosport som är den stora kanalen här i Sverige som man kan kolla det på. All right. Kan du berätta lite om dina egna insatser inom thaiboxing? Mina egna insatser är väl mest som arrangör. Jag tävlar ju inte, som du, så jag kollar hellre på galan. Ja, jag menar, hade du gått upp i en match hade du vunnit oavsett. Det är sant i och för sig. Jag vill inte skrämma bort de andra från att delta, därför jag...
hålla en låg profil. Ja. Men jag håller mest på att jobba kring galen och med arrangemanget och sådana bitar. Så vi är 8 galor i år, så det är mycket jobb med att arrangera galerna, så det räcker gott och väl för mig.